Tjena! Otto här. Idag ska vi prata Smart Eye som har rapporterat Q4 och helåret 2024. Jag la ju ut ett klipp inför rapport där jag pratade om marknadens oro och min syn på bolaget framåt. Så vad passar inte bättre än att följa upp det och se hur det faktiskt blev? Häng med! Ja, det klippet jag refererar till, SmartEye inför Q4-rapporten, det finns i spellistan dedikerad just SmartEye, där också det här klippet givetvis ligger. Glöm inte att trycka på prenumerationsknappen och häng med på det senaste. Och på hemsidan som du har hittat så kan man också anmäla sig till nyhetsbrevet och då får man alltid det senaste. Och så klickar vi in på SmartEye-sidan och så går vi ner och tittar hur det faktiskt blev då. Ja, här har jag målat ut de blåa staplarna som är omsättningen, de gula staplarna är kassan, och det är det vi ska prata extra mycket om eftersom det var mycket av oron från marknaden som handlade just om tillväxttakten. Det handlar om läget i kassan där bolaget nu går in i belåning. Och huruvida den här kreditlinan då kommer att räcka fram till positivt kassaflöde. Kursen fick en rejäl skjuts inte bara på rapportdagen utan även efterföljande handelsdag. Och då förstår man ju ganska snabbt att vi fick goda signaler från bolaget. Ja, bolaget växte 10% i Q4 mot analytikernas estimat på 6%. Och tittar vi på årssiffran så landade året då på 355 miljoner, vilket är en tillväxt på 17% mot året innan. Vi går vidare och så tittar vi på lönsamhet och kassaflöde. I den här bilden så visar jag hur det operationella kassaflödet har utvecklats. Vi var på minus 19,1 miljoner här nu. Den trenden kan man då enkelt följa i den här grafiken och ser man att vi är på väg åt rätt håll och man ser också på EBITDA. Men det här bolaget investerar också mycket i fortsatt tillväxt. Alltså, den här bilden ger inte en sanningsenlig bild om burn rate eller hur mycket liksom kassan faktiskt blöder. Utan om vi lägger till då de här investeringarna som bolaget gör så brände man 48 miljoner. Och då börjar man borra lite djupare i den siffran och förstå hur bra eller dålig den var. Och då har man tagit vissa engångskostnader i Q4 på grund av personalneddragningar. Och man förväntar sig att kunna skära ner de totala omkostnaderna per kvartal med runt 30 miljoner efter Q1. Så från Q2 framåt så kommer vi se en kostnadsbesparing som kommer att slå fint här. I kombination med det så säger bolaget att den här omsättningstillväxten förväntas öka markant nu på grund av bilar som går i produktion. Och tittar vi då på design wins som jag var inne på också i klippet inför rapport så sa jag att det var 80 fordon som bilmodeller som förväntades gå i produktion under Q4 och det var taget från bolagets utsaga i Q3-rapporten. Nu blev det 75 bilar i produktion. Alltså det betyder inte att man har förlorat någon affär utan det betyder bara att det inte är så lätt att förutsäga när en ny bilplattform med den här tekniken går i produktion med exakthet. Men det man har gjort från bolaget också nu är att gett en prognos för hur många bilar som förväntas vara i produktion under 2025. Bilmodeller och då är det mellan 135 och 145 så jag har lagt en 140 där och det betyder ju att vi borde då se fortsatt tillväxt i relation till att de här bilmodellerna när man då har vunnit 359 design wins och då såg vi ju då hur automotive revenue nu taktar i takt med att de här bilmodellerna går i produktion och att de volymerna också ökar. Det här går jag väldigt djuplodat in i det här i klippet inför rapport. Jag beskriver upprampningsprocessen för en bilplattform och hur det går till när den går upp i produktionsförmåga.
Så att det kan väl vara värt att kika in på. Men det här var positiva nyheter, även om det var 75 istället för 80. För vi fick en revenue-tillväxt i automotive. Det jag inte visar här, det är ju hur det här andra benet då, Behavior Research, som också hade ett kanonkvartal, sitt bästa kvartal någonsin. Och där var ju man ju lite orolig med tanke på besparingar man har gjort i Affektiva, ett av dotterbolagen. Men det visar sig inte finnas ett spår av det. Men den affären borde ju inte gå nämnvärt lika bra i Q1. Men då är det Automotive som ska ta över och rampa upp här. Och kostnadsbesparingarna bör slå, som sagt, i Q2 framåt. Så Q1 bör ju vara okej, men kanske är det Q2 som kommer vara brutalt bra. Och sen framåt ser det ännu bättre ut. Och sen om vi tittar på värderingen. Jag har pratat mycket om den här hypezonen. Att det är inte konstigt att det är volatilt. Jag har ju sagt att jag tycker att det har varit köpvärt då runt de här 45 kronorna historiskt, där jag har gått in med en försiktighetsprincip. Men nu säljer jag inte. Jag bryr mig inte så jättemycket om ifall det går upp och ner. Utan jag tror ju långsiktigt på det här caset och jag har satt en riktkurs. Och så kan man luta sig även mot Redeye och Carnegie, som också då har reviderat sina siffror. Där Carnegie kom med en förändring i sin riktkurs, 128 kronor. Redeye ligger kvar med sin riktkurs. Och sen har vi det här med nya design wins. Det kom uttalanden i samband med rapport som pekar mot att bolaget sitter då i upphandlingar som borde kunna gynna dem utifrån att en DMS-affär blir en interior sensing-affär. Det här går jag också väldigt mycket in på i mitt förra klipp. Men bolaget bekräftar egentligen i att den här uppsidan som jag har målat gult här som potentiell uppsida på befintlig kund och nya kunder och de upphandlingar man sitter i, att det kan ge ytterligare skjuts då framåt. Men så har vi fortfarande den här osäkerheten kring kreditlinan. Eftersom bolaget går in i kreditutnyttjande och är helt beroende av att den här upprampningen blir av, så skapar ju det givetvis också en osäkerhet bland investerare. Och det gör att man måste ju helt enkelt bara lita på bolaget. Det jag gör är att jag räknar själv på det. Jag modellerar vilken upprampning i omsättning som kommer att krävas för att den här kreditlinan faktiskt ska räcka. Jag sa i förra klippet att jag inte var så orolig. Jag är fortfarande inte orolig. Jag kommer att bevaka det här kvartal för kvartal. Men även om jag gör en... Om jag rabatterar den prognos på omsättning som Redeye och Carnegie gör och som jag själv tittar på i relation till liksom bolagets design wins och vad de uttalar. Om jag rabatterar, drar ner de estimaten, så räcker kreditlinan mycket gott och väl i min kalkyl. Och det gör att jag känner mig trygg med den här investeringen. Men likväl så följer jag givetvis varje steg. Om jag ska spekulera lite grann om vad jag tror kommer hända framåt här nu, så indikerade vdn de facto att det kommer med stor sannolikhet nya design wins. Och även om de intäkterna kommer långt senare, så stärker ju det den framtida förväntan på det här bolaget, och det borde vi få en uppvärdering. En fortsatt uppvärdering. Men det får vi se. Spännande case. Ja, och i samband med rapport så presenterade givetvis vdn och CFO:n läget. Och det kan man hitta hos Redeye. Väldigt bra presentation, värt att klicka in på. Jag kan inte ge den rättvisa på så här kort tid. Så jag tycker det är värt att gå in och lyssna på vdn. Han är väldigt optimistisk om framtiden. Så man får lyssna och skaffa sin egen uppfattning om hur det låter. I mina öron låter det helt i linje med vad jag har pratat och sagt innan. Så jag hoppas och ser fram emot en fin resa. Ja, och det konkluderar SmartLife för idag. Gillar du mina analyser? Bidra gärna med en liten swish. För det här gör jag helt utan att det kostar dig någonting, och uppskattar du arbetet så får du gärna vara med och betala mina driftskostnader, tid och engagemang för fortsatt engagemang. Men
I övrigt, stort tack för att du lyssnade och vi ses snart.